Hallå där! Välkommen till en uppdatering utav oljepriset som jag har lovat en tid att jag skulle ta upp här när vi har kommit igång ordentligt med uppgången här. Och som de flesta av er vet så har jag ju då en kundgrupp som jag i första hand då prioriterar självklart. Så att nu har den genomgången är klar sedan en tid tillbaka och då vill jag då dela med mig utav det här då till övriga som kan vara intresserade av oljepriset. Och det handlar ju då om att försöka hitta vändningen här då under sommaren eller snarare försommaren. Och jag ska vilja gå tillbaka faktiskt ända hit bort till 22 snarare april. Coronaraset där. OMX-index landade ju då i runt 16-23 mars, där hade vi de flesta aktierna på lågpunkter, det var ju här borta tidsmässigt. Medan oljepriset utsattes ju då för kraftiga säljtryck då, i och med att många var ju rädda att få, eller ville inte ha leverans, så att man hade varit panikförsäljning i crude oil som ni som förde vid den tiden kanske minns att man fick betala helt enkelt för att bli av med kontrakterna. Crude oil var ju nere på minus. Men Brentoljan, den stängde, den var nere som lägst på $16 då i april. Och när jag ser den här bilden så vill jag då ta med Elliots vågteori också för er som då är inne och van vid den tolkningen. Så har vi en etta, en tvåa, kraften i trean som så oftast. Motreaktion i fyra och så en avslutande femma. Så att när vi kom in i april här var ju då frågan om vilken nivå kommer det att landa på i femte vågen. Men det är historia nu, men det gjorde ju då istället att det blev en katapulteffekt på de här extremt låga värdena av priserna. Och den katapulteffekten då fick ju skjuts utav bland annat invasionen då från Rysslands sida i Ukraina då där 24 februari för mig det var, och det tryckte ju då upp oljepriset ordentligt till $138 då 7 mars. Så den kom in då cirka 2 veckor efter det då. Och det vart ju då en extrem explosion i kursrörelsen och det skapar ju oftast vinstupptagningar och kurspress. Och lägre topp sen kom sen då in i juni månad 2022 och sen när då MA, Moving Average då, i ledande medeltalskurvan, den gröna i 200 dagar och den blå i 100 dagar. Men när 200 dagars vände neråt så var det då bara frågan om när i framtiden kan vi förvänta oss att den här planar ut och börjar stiga. Och det vi vet nu är att 20 mars kom lägsta noteringen in på $70,1. Och sen så hade vi en lång utdragen bottenformation och orsaken till det är ju bland annat att vi hade många tidscykler som ebbade ut eller ja, helt enkelt ebbade ut här nu. Allt från det här då 20 mars och hela vägen ända fram till 28 juni så var det mängder av långa tidscykler som gjorde att vi fick de här lågpunkterna under försommar och fram till då 28 juni. 71,6 är ju lägsta notering och där startar uppgången. Och i och med att moving average-kurvan då är fallande så utgör ju den då ett motstånd. Och det vanligaste är ju att kurvan planar ut och sedan då börjar stiga och då öppnar sig, det jag brukar uttrycka, öppnar sig dörren i samband med det. Och så kan kursen passera igenom. Blir det som nu då i förtid så är det ju oftast, eller jag skulle nästan säga alltid, men det har jag ju lovat mig själv att inte göra, utan det, sannolikheten är 97-98% att kursen, oavsett om det är en aktie eller som i det här fallet oljepriset, när rörelsen uppåt är klar, då kommer rekylen tillbaka ner till glidna medeltalskurvan.
och det är inte på millimetern, utan det är ju som i det här fallet diffar någon dollar här nere. Men det, och under tiden då så hinner glidande medeltalskurvan plana ut och till och med börja stiga nu, så då är oljepriset långsiktigt på väg uppåt. Och det betyder ju inte att det är ett rakt streck upp i himlen, utan det betyder ju att det hackar sig fram och tillbaka. Men det viktigaste budskapet är ju att trenden är stigande och glidande medeltalskurvan MA100 skar ju 200 dagars kurvan här i slutet av september blir det. Det är då nästa bekräftelse på positiv, ytterligare positiv signal. Så att den här MA100-kurvan kommer utgöra ett stöd på vägen uppåt här. Och det är det vanligaste. Vi ser det ju här då i under våren 2022, ner mot MA100, upp igen, ner mot MA100. Och när den då till slut bryts, ja då är det MA200 som utgör stöd. Så att det är det ett pumpande, eller de här nivåerna är väldigt ofta stöd och motstånd. Och det jag har noterat genom senare åren, det är ju att i och med datorhandeln har kommit in i allt större utsträckning, så har jag noterat att det oftast blir perfekt. Alltså ner till stödlinjen här och MA100. Och jag kan inte dra annat än slutsatsen att man programmerar den helt enkelt till att vända, pausa, skicka upp det och sen till slut och bryta ner. Så att varför inte identifiera det och jobba på ett likartat sätt. Och även om man inte köper och säljer hela tiden, så är det ju ett bra sätt att följa utvecklingen och rörelserna i det här. Och det här gäller även aktier har jag sett, och när det gäller stöd och motstånd på det här viset. Vi har aktierrelationerna för er som jobbar med Helios Våg till ytterligare nivåer som verkar, eller i min värld så är det inprogrammerat också. Så. Och för min del som har jobbat många år med det här, så är det bara roligt att det blir mer och mer exakt, så att säga, matematiskt exakt. Det betyder ju inte att man vet allting, utan det betyder att man har nivåer där det förväntas reagera. Och till och från så händer ju då kraftiga, intensiva saker, typ då Hamas attack på Israel här då lördagen, var det väl den 7 oktober. Ja, det är ju ingenting som inlagt i några kurser eller någonting, utan när det händer, som då här i 5 oktober, var det ner på en lågpunkt, kraftig nedgång. Och i det läget så är det helt naturligt med en tillfällig uppgång, men kraften blir ju desto större när då en extern händelse, kan man väl kalla det, då skickar iväg osäkerheten, skapar kursrörelser. Ja, mycket ord kring det hela, och det vi har nu då är ju en stigande trend igen, och vi har högre bottnar här också. Det är ytterligare en bekräftelse då på fortsatt uppgång till här borta har vi 100 stöd. Motstånd då, och stöd på vägen neråt var det ju här borta av motstånd här när 100 nivån hade brutits. Och en enkel matematik säger då, vi drar den här Fibonacci-relationen och lägger här, det här är ju inte exakt på millimetern, men här ser vi ju då borta att det är 98, 99, 105 dollar i motstånd i den fortsatta uppgången, och med tiden kommer den här 138 nivån brytas. Det sker ju kanske inte, kanske, det sker troligtvis inte i år, om inget extremt händer då, får man väl lägga till med tanke på Hamas och Israel-attacken här då. Så att det är det vi har att jobba med, men det jag tycker är det viktigaste budskapet är ju att vi har en stigande trend. Och gör vi som vi brukar, titta på stokastik på dagsbasis, så hade vi låga värden här i samband med 5 oktober. Så en motreaktion uppåt var ju logisk. Hoppar vi, det är kortsiktigt, så hoppar vi över på en veckostokastik, så ser vi här att nu får vi förvänta oss en paus i kursuppgången. Och det här är ju då en tillfällig uppgång som troligtvis tar stopp här uppe runt 94, 95, ungefär, eller 95 och 96 kan vi runda av det till här uppe på toppen. Men i det här området också en rekyl tillbaka, alltså förbruka tid i den långsiktiga uppgången.
Och på månadsbasis så har vi ju då fått de positiva signalerna, fick vi ganska omgående efter den 28 juli och lågpunkten här borta. I somras är då halvårsskiftet är ju alltid eller oftast starka indikationer på reaktioner. Det betyder ju inte att det måste upp utan reaktioner. Och här ser vi ju då stokastik på månad är ju då i stigande och har ju mycket tid kvar på sin färd upp mot mycket, mycket höga nivåer skulle jag vilja säga. Men då vill jag också lägga till, det handlar ju då om närmare 3, 4, kanske 5 år framåt i tiden. Jag har inte räknat så noga, därför är jag då så grov i min beskrivning utav långsiktigt. Men 3 år är ju ingenting i det här sammanhanget. Så att, det är bara lägga på då 2023 sommaren och så har vi sommaren då 26 ungefär. Troligtvis senare så får vi högre nivåer, men bara för att få de här avstämningspunkterna. Men det hinner vi stämma av många, många gånger innan det är där. Ja, det var vad jag ville berätta med den här uppdateringen i den här videon. Så att stanna med det och så kommer en uppdatering med tiden också. Så tack för visat intresse, så hörs och ses vi då. Hej då!